faktiskt får britterna till en tidig fortifiering och lyckas hålla mittstjärnan där länge, så vinner nog britterna, men annars tror jag fan tyskarna tar hem det. Det är till 1000 poäng jag tror på eller tyskarnas late game. Ja, det är det jag tror på också, men jag tror ändå att britterna, för britterna en bra start, så hinner de samla på sig bra jävla mycket fuel också på 1000 poäng. Så att förvisso. Jag har kört B-styrka en del åt dem och det ska bli spännande att se om de har anpassat någonting. Jag och Jan körde ju hemdagen mot dem. Men för då får vi ingenting. Har ni startat? Har ni startat? Nej, jag gör det nu. Okej, ja. Vi får se. Om jag säger så här till Jan. Jag börjar ju gilla att spela tysk. Ja. Tänk så är det en sån här riktig twist i hela kampanjen. Det är att två britter bara deserterar och byter lag. Ja, så kanske det blir. Vem vet? Så har vi loading in, 3 minuter. Freddan, du missade den där kikan. Ja, jävlar ja. Den gick för 8000. Ja, det var bra att du... det glömde jag skriva till dig. Det skulle jag gjort kanske. Men vad bra. Jag kände att jag kunde inte riktigt motivera att köpa en till kikare. Fick du den såld? Den som du vann? Ja, absolut. Den ligger på 10 i butik. Sålde den för 8. Freddan hade fått köpa den för 7. Mm. Ja, det var ett mycket bra erbjudande. Men, men var det kikare eller kikarsikte? Kikarsikte. Ja. Call size 3-12 gånger 56. 92% ljus genomsläpp. Rödpunkt och parallaxfritt upp till 92 meter. Så, sorry. Det lät som en extra allt. Ja. Det sved fan att göra. Nu är det sved. Nu är det ner. Jag har 2.15. Ja. Ja, 2.10. Mm. Yes. 2.14. Var du på 2.14 du? 2.09 nu, så det var snabba sekunder. 2.05. Det är 2.00 nu. Då har vi olika allihopa. Jag ligger 56, 55. Jag är samma som 53. Som John. Eller det är samma som start, tror jag. Vi har. Ja, men jag tror att det är den reglerar där när vi väl startar faktiskt. Ja, okej. Okay. Ja. Men vi har varit med om en bugg någon gång faktiskt också då det har. Jag vill verkligen kunna styra med mus eller med WASD. Du kan ju göra det med pilarna. Jo, jag vet, men då har du inte så att alt-knappen så att du kan justera vinkeln på kameran. Nej, det kan man faktiskt inte. Och då kan jag inte göra så här snygga manövrar. Vet du vad man gör då? Då går du till options. Ja. Och det kan man inte alls ändra. Det var inget. Nej. Jag glömde bort att det här spelet är uråldrigt. Jo, att försöka byta keybindings har jag försökt ett par gånger. Ja, det gick inte så bra, nej. Vad vill du byta keybindings till? För det finns ju sätt runt det där bara. Men jag skulle vilja att nu som i observer mode att du kan panorera kameran med WASD istället för piltangenten. Ja, okej. Så att man kan hoppas att någon utomstående hittar den här casten. Är det för att du vill dricka öl och knappa samtidigt, eller vad ska du göra med? Varför vill du göra det? För att mer effektivt. Det är en snabbare förflyttning. Man kan vara med. Varför ligger en massa vapen upp? Det ligger en jävla massa. Det ligger mortar.
Mortars och 2 MGs. På... Vart är de där ligger någonstans? Kolla längst upp till vänster, uppe vid tyskarnas flagga, Victory Point. Ja. Uppe på den platån. Ja, ja där ja. Så det var ju de vad har vi för något då? Där har vi en MG, en Mortar, en till MG. Så det var ju de som vi... När vi hade Ghost på den här så sprang de dit och plockade upp. Ja, såklart. Det verkar ju bara rimligt. Okej, okay, men jag har alltså... Men å andra sidan så har ju britterna den lilla ön där som en taktisk position. Ja. Nej, men den... Ja. Ni har ju den med murarna upp där uppe som motsvarar vatten. Inkassat har byggningen en kubelvagen. Det är klart. Yes. Han rusar dock också mot mitten. Ignorera allt. Ta med sina mitten. Storms. Mm. Ja. Man kan ha medveten taktik. Mm. Jag vet inte ifall den kommer löna sig dock. Ser inte ut som det är ifall inte Johns MG-team hinner rappa på lite. Han kommer ju komma fram och kappa mitten först. Ja, men frågan är ifall han kan hålla den tillräckligt länge för MG:n att komma i position. Är den MG på väg med? Två Tommy Squad incoming. Och Inkes backar. Ja. Jag tror att det är rätt val, helt ärligt. Ja, den där. Tre stycken Tommy Squad och en Vickers. Och den där Vickersen kan se över... Över det där... Den där Vickersen där är ju skitbra. Har ju varit skitbra okay. I världen. Men nu kommer den. Ja, hela jävla. Det är tre Tommy Squad som skjuter på den. Man måste referera för igår eller för någon timma sen. Let's go! Det kommer att det är strid på strupen här i mitten direkt. Och där får Burner en wipe. Där wipeades Olas också. Ja. Ja, Burner får gick in en trevlig granat där på Inkas. Men han kommer bli av med. Bygger en. Nej. Ja, han måste ju fly tillbaka med dem. De andra kan ju hoppa in från huset på andra sidan helt och hållet. Oh. Oj, kolla. Burner har fått in en MG på andra sidan. Oj. Mm. Oh, den där är snygg. Den där är ju riktigt jobbigt placerad. Att den där aldrig har använts tidigare, den där placeringen. Han har gjort det några gånger. Han har det? Ja, fast senare i striden. Oh, nu kommer en sniper här. Exakt, där, men det var en sniper där. Har jag tänkt markerat? Har jag influenserat Major Bävernäver till att börja använda snipers? Kanske. Jävlar, det är mycket MG i mitten nu alltså. Det verkar vara väldigt, väldigt medveten taktik det. Låsa ner. Ja, de har nog tänkt om lite. Men det tror inte Ola, för att han har byggt en rakett där. Attung! Ready yourself! Jag bara... Nej, jag släpper. Men störst kanon vinner. Ja, fast den är ju lite skada alltså. Absolut. Ja, de retrerar ju ut. Mm. För den där. Mm. Då är en sniper där som kan plocka av. Snipen ligger nu. Om han bara står skjut. Ja, hade han stått kvar? Ja. Nu måste han retirera med den. Ja. Fingern bortom. Snyggt spelat med snipern nu.
måste ju få upp lite, de måste backcappa och så måste de få upp lite mortars. Däremot så har de ju fuelen connected. Det har ju inte blivit något. Inka går alltså in med raketen där i huset där. Ja, man har skjutit sönder huset och tar dem med gängen. Ja, fan det är det kanske. Men... Åh, Senna granatar fel hus. Nej, jag gjorde han. Ja. Ja. Det är riktig MG-mania. Bäven även drar fram två nya MGs i... Från bakkanterna. Mm, samtidigt som han slämmar runt med sin sniper och är riktigt äcklig. Jag vill dock påpeka att det finns en Tommy Squad, två stycken. Det finns ett gäng Royal Engineers och en Tommy Squad som nu försöker pusha in på tyskt territorium. Och britternas vänsterflank där. Mm. Mm, sen kör upp med en Tommy Squad. Och Anton följer via Twitch, så säg hej till Anton. Hej, hej Anton! Hallå Anton! Hej Anton! Ja, vi kan... Olas andra raketten därför börjar jobba där nu. Men vart är den första? Den dog i huset. Den är död. Dog i huset. Raketen där. Man kan fortfarande se pipan sticka ut genom väggen. Ja, just det. Det var en väldigt aggressiv placering. Ja, den kommer att äta en granat och ge rätt. Mm, varsågod då. Fick ni en raket nu? Ola kanske är med byterna. Ja, kanske. Nu är de väldigt nära snipen. Mm. Där klarade han sig med blotta förskräckelsen när den vättade infantry section. Nu ser det ut som att en mortar bit får väga upp. Mr. Burner. Ja. Och Werner plockar tillbaka de grejerna som han har förlorat utav snipen. Mm. Vad händer med att du inte ser upp med en trupp upp till F2? Jo, han är på väg upp mot fuelen nu. Ja, där. Han kommer att stötta på ett par stumpioners där. Ja, det. Ja, jag tror att kubelvagen kommer att komma upp flankandes bakom. Ja, den är ju ändå en P-shooter. Ja, men de här Pioneer Squaden är ganska duktiga på close range. Det känns som att Sebbe inte tittade på... Jo, det gjorde han visst det. Mm. Men det hjälpte inte. Ah, såklart. Snipen verkar vara på hold fire, eller så ser han inte. Ska se här. Den ser inte. Nej, den ser inte. Den är på hold fire ändå. Är den. Men Bäverna har ju byggt upp ett gäng... han har byggt en bas där nu med bunkrar. Så han kommer ju ha soft retreat med medic stations och alltihopa där. Alldeles. Just det. Vilket kommer vara major difference. Mm. Major difference. Ja, det är bra. MP-nästerna utan rör. Ja. Sen blir jag med en engineer mot Inka. Snipern jobbar. Han döljer snipern. Han klarar sig precis. Ja, han kör efter. Han kör efter. Han kommer gå på mina. Inka kommer gå på mina. Han är på väg. Ja, oh. Kubelvagen. Nej. Däremot så har vi Mr. Burner går en djup flank för att kapa. Mm. Nej, men det är helt rätt. Ja. Mm, han har skjutit ut raketen där från som de hade snått. Där kom mortarskytten igång. Är det två mortarskytten? Nej, han har en. Han har tre kills, ja. Nej, det är två mortarskytten. Är det två? Vad kan han ha? Ja. En till...
en lite längre bak. Däremot så tror jag inte det var värt, Burn, om du tittar på det här, att kasta två granater på en liten raket. Hade räckt att skjuta med vanliga. Ja, nu är han äcklig. Mm. Han går på cut-offs. Men jag förstår inte varför han inte helar sina trupper. Han kan hela båda de här skådsen. Jag tror att han flyr fram först. Han tar sig undan från combat för att undvika. Du kan inte hela dem i combat. Men nu har han ju dock en sniper i röven, vilket är mindre trevligt för honom. Senna tar mitten. Nu kommer nästa kobol här. Lyckas. Kör igång kobolvägen. Det här har de med britterna tagit tillbaka mitten, så att det är liksom, det är svårt för dem när de håller på så här bakom linjerna. Ja, det är helt rätt. Och nu plockar snipern ut folk här. Mm. Ja. Ja, den där är körd. Åtta kills. Oj, nu. Ja, den har blivit väldigt bra mikroad. Däremot så ser man britternas fortifiering på mitten där. Personligen så hade jag förmodligen tryckt fram lite här och satt lite fortifieringar på andra sidan också. Ja. In där upp mot hans byggnad där han har mortar pitten. Så att de har defensive points på båda. Gick på mina. Det gick Olas kubel ner. Uppe vid katedralen. Östra flanken. Ja, där, ja. Burners lilla enhet har precis... Ah, shit, han... Ah, han kommer bli uppäten där. Ja. Han springer rakt in i... En MG där, ja. Yes. Negative cover. Det var till och med skyttarna bredvid MG'n som tog den. Ja. Mm. Han var snygg. Däremot så kommer det en till infantry section där från Lord Senna som kommer att gå rakt in och bli spottade. Ännu mer MG i mitten för Senna. Ja, det finns även en AEC på Senna, eller på Mr. Burn där som rullar ut nu. Mm. Den kommer att... En Senna har den ut. Alltså. Mm. Ja, den ser man. Den kommer nog kunna äckla sig rätt rejält. Ja, vi ska se här. De har ju lite anti-vehicle. Framförallt Ola. Burner en engineer wipeout. Nej, han hinner backa. Sebbe får sin framskjutna squad du wipeout här nu ser ut som. Japp. Yep. Burner står där med en... Oh jävlar, där är jag. Ja, men det är snyggt. Det är aggressivt spelat av britterna, det är den chansen de har här. Mm. Inkas har två units, eller en unit har han nu. Pioneers, jag vet inte vilken i ordningen. Och Bävernäver har ungefär lika mycket som varje britt har. Ja, Burner har lite förluster, men Senna har ju lika mycket som bäven även har, så just nu så är det nästan strid en mot två. Mm. Det här kommer, om de inte tar den sista stjärnan där, så kommer det här ta tid alltså. Så ja, vi hade ju en gissning på hur lyckade tid det skulle ta. Det var därför folk ville starta tidigt idag. Vi har ju dock en mortar half track på major Bävernäves sida här. Ja. Och den är fullt tigermålad. Utom att det är trädjur på den där. Med ränderna sådär. Jag har inte de skinnen. Så att jag ser jävlar vad fult det var. till och med själva gummidelen av däcken är ju tigermålade. Nu går de in i mitten igen. Tigerna är lite... Och jag tror att det kommer lite smällar här. Ja.
Den är på väg nu. Nu skjuter de. Oj, där. Det är där. Ja, det ska jag tro. Så kommer det en Tommy Squad och försöker flanka in bakom. Och jag är... Ja, precis. Så det har stängt artilleri. Där kommer den att vara tuff. Ja, tänk på. Nu åker en MG ut därifrån. Nej. Klarar sig precis. Ja, nu ska tyskarna ta mitten. Ja, och vi har... Vickers som bevakar mitten där. Men den är låg i hälsan. Jag vill bara ta er uppmärksamhet till vänstra kanten. Det stämmer att köra fram med ja. En AC och en Tommy Squad. Och har precis rundat ja. Fog of Warren var ju i Lord Sennas favor där. Han såg packen, men packen såg inte dem. Åh, det var från packen. En riktigt snygg flank där faktiskt. Ja, det är från den sidan. Då är, kommer de ju... Ja. Artilleri går in på soft retreat point för tyskarna. Ja, det är bra spelat. Bra spelat av britterna nu. Se om man kan dra nytta av det där från tyskarna. Inkas har ju nu en puma som står med röven vänd mot Sennas AECs. Ja, han är på väg framåt igen. Kommer ju vara devasterande. Jag och Sebbe vet om den, är, om den finns där. Nej, jag tror inte jag. Nej, Sebbe ser inte. Nej, men Ola är... Ola är mycket på alla action. Men jag tror att... Inke sa en andra puma fram, framför. Ja, och där, där ser han dem. Frågan är ifall han märker det. Han har tagit på taket. Han tränar ju. Pumarna med. Ja, nu smiter sig iväg med packen där, eller? Nej. Nej, han har försökt lite långt där. Men se. Du har ett skott. Det går mot stjärnan. Nej, det är ett skräp i vägen. Klart skott mot pumarna. Tyvärr så fick de ju... Kommer de plocka tillbaka den? Vi har dock en Valentine på plan, har vi, vid mittenstjärnan. Så de bevakar. Och Sebbe går upp och plockar stjärnan. Ja. Och de kappar mitten. Nu har britternas mest framskjutna mortar hittat på soft retreat. Och kappar de av mitten. Ja, lyckades de. Burner har alltså en Tommy Squad med dubbla bränt. Ja, där kom det. Mm. Rullar Valentinen fram också. Se ifall den trycker igenom eller. Ser det mörkt ut. Kommer vi se en surrender på den här? Eller? Tror jag. Jag tror att de kör hela vägen faktiskt. Frågan är, jag tror fortfarande de har en chans att vinna, men då måste de hålla uppe moralen. Ja. Jag tror det blir den svåra saken. Mm. Sen har en MG vid vänstra radiomasten som håller på att bli utskjuten av en puma, men han kommer upp och kontrar med en six-pounder där. Och Ola hinner nog inte reagera på det. Nej. Och till. Boom. Ja, vad snyggt där. Ready to bombard with the base howitzers. Inken kör upp med en kubel mot Sennas AEC för mot slaggan där. Jag är att den inte kommer räcka till. Gick
britterna har fortifierat där uppe vid katedralen återigen. På torget där. Han missade ja. Första skottet på... Men det var en jävligt framåtskjuten packfuck där från bävernävet. Ja. Även när vi ger inte upp på sin software cheat point. Jag hade nog flyttat tillbaka. Ja, just det. Han kanske till och med skinner skjuta ut den här. Bara ett skott till. Nej. Han har tryckt på den att han ska ta den. Så stannar in. Men han försvinner på den. Nej. Han stannar. Örnet. Stannar undan jämt där. 13 till på Mortar skiter den sig. Ja, den främre ja. Bakre har 8 faktiskt. Puma på tyskan. Ja, det är på typ Puma rätt så dess. Vi ska se där. Vehicle ready to go. Har han gjort det redan? Eller? Nej, han kommer nog. Okej. Försöker dra. Ja. Försöker ta bakvägen ner. Ja, han äcklar sig. Håller sig undan. Det är bra. Ja, men det tar ju fokus och det tar... Men de fick ut en EEC och vid det här laget tror jag inte snipern... Ja, båda fick allt liv på varandra. Kom inte här. Oh! Carnage! Det där var snyggt! Jävlar! Och nu går de in. Skjuter ut Mårten. Däremot så går de rakt in i britternas artilleri. Ja. Den där har vi inte i. Nej. Men jag tror att det är nog värt att springa igenom det där. För att gå raka vägen in. Ja, när man kan få blod. Ja. Så länge inte kommer en nid nästan där. Det gör det. Där kommer en gammal bomb. Jävlar vad nära det blev att det blev. Den hardrekryta innan MG'n där. Och det gjorde de nu. Mm. Det är en riktigt snygg offensiv ändå. Ja, visst. Ja, han fick ju ut en hel defensiv position där. Sen har man... uppe i flaggan och tagit mortar som ligger där. Ja, fantastiskt. Han fick just en AEC utskjuten av en puma där också. Ja, men han äcklar sig där uppe. Ja, han håller ju på att trycka tillbaka på puman med en mortar. Men nu är det 3 pumor där. Ja. Ja. 2 pumor där, en annan är nere vid... en lite längre upp. Ja. Men det kostade att trycka in där för bäven över. Ja, men det var ju snyggt. De har ju tagit mitten och det... Men vänta nu, jag tror att Burners hade en... Om ni tittar på Burners högra flank, så är det en Vickers där. Ja, den har inte riktat åt fel håll. Andra hållet. Ja, så han missade hela, det var bara bakskjutning på den. Ja, jag tror han har glömt bort den där. Nej, den är... jag tror att den är väldigt... Det är bara... Ja, alltså jag tror den är strategiskt baserad, men jag tror att han glömde bort den andra den där. Ja, det tror jag. Squad knocked out. Vett 1 som dog. An infantry section of Tommies has been trained. 11 kills på Bävernäves hardtrack, Mårten. På vettan. Ja, en massa artilleri som går av där, men allting missar. Den här mortaren som Sebbe snodde i på yttre vänsterflanken, britternas, eller där de framdryckte, ja. Det är bättre än Citroën. Ja. Ja. Fan, jag till. Jag måste fått in en riktig lucky hit här. Ja. Jag tror att han faktiskt fick ut en av pumerna.
ser det ut som, för att nu har han bara två. Ja, hur annars gick det? Men nej, vänta nu. Ja, verkar som att han fick tre stycken av folksgrenadiersen också. Som var där, så att han fick ut en puma och en folksgrenadier. Jag tar ut en puma till vi... Ja. Nu är det någon form av... Perimeter Overwatch är inlagt Perimeter. Av Sandman. Burner har inte valt en kommando. Det är vidrigt. Ja, det kommer ju den här, den här blå... Där vid katedralen. Även en där. Han lockar in det. Sådana här vickersen där. Två hälsar i bort. Ja. Heavy machine gun crew killed. Går de upp nu då så får de ju äta. Ja. De behöver ju fly undan det där. Direkt. Ja. Han gör en soft retreat med sin vett 2 grenadier. Han har ju bollar av stor. Ja, det är de. Och Burner går in med... Och nu blir det en överraskning för... Vem är som överraskning där som måste vara hans? Det är Burner, men han verkar fly undan, tror jag. Mm, han drar in dem. Ja, han väntar dem. Oh, där äter de lite. Ja, ja, ja. Nej, nej, nej. There's a rather splendid Cromwell ready to go. Ja, det där var snyggt. Ja. Burner behöver ju då få upp sina engineers och göra lite grejer. Och det är väl på gång här. Det verkar som att en forward assembly kommer upp vid mittstjärnan. Från Sennas sida. Vi har en Cromwell. Jag har ju sett att Burner går tillbaka till sin mortar. Lord Senna har ju faktiskt en 16. Sen propell. Det kommer en flank utav Burners center. Just det. Stöd av Ingenieurs. Ja, han kommer sätta. Planet var en meter från att krascha in i Sennas 16. Oh, nej, nu har John missklickat rätt rejält där med sin motor. Ja. Track. Och rätt in, ja, det åkte rätt in i Ingenierna. Ja, han väcker sig på den där. Och de drar efter packfötterna. Men vi har den första pantern. Ingenjörerna ser ut att övermanna bäven överst. Ja, vi tar det. Men det där kommer smälla på dem. Det får mäta. En skålverka. Ja, och en pack bort. Nu behöver han ju backa undan med den där då. Ja, det var inte mycket AT där uppe. Även inte upptäckt artilleriet. Precis hans bättre situationsskål. Burner har inte så mycket AT, men han har en Valentine. Det är hans tyngsta antifight. Ja, han har combo också. Han har ingen Valentine. Den är borta. Nej. Det är Senna som har. Den är Senna har. Burner har inte valt commander. Nej, det har han inte, nej. Jag skulle säga att det har inte Ola heller gjort, men det var hans depåning av honom. Nej, han är... Dickens har ju då börjat röra sig inåt här. Ja. Artillery support is on its way. Fighter bombers are ready to attack everything they see. Bombers inbound. Han är jävligt aggressiv med sina... med sin MG. Ja, nu vart den på väg. Ja. Sen... åt Mårten. Sen har han 4 kills på sin 2 vettade. Så Sebi gjorde ett misstag och retreatar med sin raket en värfer. Jag tror att den där puman hade kunnat göra mycket bra på andra platser. We're losing a capture point. Nu ska vi in i mitten. Åh, checkade mina. Men... han kappade av. Nej, han gick precis ut. Ja. Nej. Han hade en millimeter från att avkasta. Jaha.
logg där vid katedralen. 3. Nu ryker hans kupa på vänster. Ja, nu finns det ingenting där. Om Sebbe går framåt så finns det ingenting på den sen. Nu kommer ju då blobben. Och på minan. Andra minan. Riktigt, ja, snyggt. Schysst, raketen värför där. Från... Motorskada på panten. Ja. Och artilleri. Artilleri. Ja, de går på mina eller? Ja. Två minor. Det är någonting som vi har diskuterat, att den vägen ska mineras. Det är den här BC2-skåden, grenadjärskåden, farligt nära artilleriet igen. Ja, kom upp. Och Sebbe fattade och har pushat på vänsterkanten igen. Och du får kappar munition där. Mer Pumas men, från Inkas. Nu ska vi se, vad gör Burn? Vad gör Burner? Det är Burner som är fram på vänsterkanten. Ja, det är det. Och han har valt Commando Regiment. Det innebär att vi kommer att se gliders. Gliders uppe vid fjolen om en tund. Ja. Den jävla puman slår ju ut en Cromwell. Det är äckligt. Ja, de skjuter hårt. Ja. Han kommer ju snära ännu på den. Så måste han ju flytta. Han måste flytta. Ja. Där kommer ju dock in artilleri. Men jag tror inte att han märker det. Nej. Han fick ju ut engineeren då. Ja. Där kan han ha stått. Ja. Men, visst det kostade. Tre fast. Ja, tre faust, snabba. Och så är det, han har en liten styrka med två pax och tre grenadjärskåd som rusar runt där. Det är hans QRF som springer runt där alltså. Jag skulle tro att det är de som kommer att trycka in här och kommer faktiskt ha en ganska bra chans att flanka här. Absolut. Sen har ju dock lite grejer där. Ja. Han har en 16 också som man kan vända. Ja, han har en B-tron. Den står där. Det är en riktad sol. Oj, oj, oj. En Cromwell-tank. Ja, personligen så tycker jag att det där var definitivt värt det. Och där kommer en panter som ska stärka upp. Det kommer gå bra. Jag tror att han gör. Han sköts under statyn. Fan vad otur. Nu behöver jag nog träna lite hjälp. Burner, gör en plank. Nu landet att bäven är borta. Frågan är ifall han... Jo då. Missade det precis, men... Han fanns det väl för ner. Ja. Men han lyckas fly undan den innan den blir... ja, brittisk faustad. Huset med MGM och senast flank. Ja, rasade ihop, ja. Flanken pressar fram, men han är ju snära. Ja, lite motorproblem, men jag tror att den mot Valentinen så vinner nog Pantern ändå, skulle jag säga. Och du smiter Ola fram och tar mitten, tror jag. Fan, Valentinen skjuter hårt nu efter buffen. Eller han alltid skjuter sådär hårt. Burnen har ju en kommer där som han... Nej, den kommer. Den står en kommer. Jo, vägen är vad har nu en fragmentation bomb. Där rök även ens pack från 16, tror jag. Det tror jag att nu åker nog
Panten också. Nu får han andra MG. Panten står bara. Nu rör sig Comet. Ja, nej, han rör sig nu, men Burner är på väg upp med Comet. Ja. Nu får han backa undan. Ja. Kommer han ha en pack som skydd där kanske? Det där blir spännande att se. Kommer. Där. Men var det Cometen? Cometen går inte till attack. Jo, den kommer inte ut. Jo, men den står ju, den har stannat, men han väntar in. Han väntar in sin ingenjör. Sen har kommit två ingenjör och en 80-gun. The enemy is attacking one of our forward buildings. Ja, lägga lite. Nu hämtar han upp AT-gunsen där också. Oj, ja. En Lone Tommy har dragit in och kastat artilleri på Sopter-typen. Nu dog han, men han har... Oj, där åker han. Där. Bunken ryker. Healing bunken rök. Ja. Ja. Och det är 14 kills på alla bakre. Stal alla six pounders som låg där på brittens vänsterkant. Det var en antal. Ja, tre stycken plus en tiger och en pant. Då kommer kometen. Det är bara... Nu var ju den jävla bra. Men Senna har ju en Firefly som står där bak och lurar. Med Tulip Rockets. Och nu kommer Gliden. Gliden. Gliden, ja. Enkel specialare. Är det en tiger jag ser där? Jajamensan, det är det. En tiger och en panter. Ja. Lite trafikstockning på den bredaste vägen. Jaha. Och där kommer kometen. Och face to face med en tiger. Så ifall... Ja, ja. Och nu måste jag bli med sin trevättade. Bye bye, kommer. Det gör han. Alla är undan. Fri. Han klarade sig där, men... Ja, tigern får bli upp. Den blev stark. Ja. Oj, den bouncer den första. Jävlar, han lägger rök! Snyggt! Snyggt. Ja, vad han hjälper. Frågan är... Ja, man har ju två stycken. Jo, han har två stycken. Den kan så här. Han baitade in honom i fällan. Det här var snyggt gjort. Där kommer... Lägga rök på den här tiden. Ja, just det. Det gör han. Snygga fight-system. Snyggt spelat. Ja, bra spelat av båda. Jävlar. Och Ola har tryckt upp och käpat katedralen. Helt random. Med en enda Stormpioneer och en trasig Puma. Seppe skulle ha haft till med Firefly lite längre fram där när tigern kom och nosa. Ja, då var det en... Titta på bävernövs decimerade styrka som står... Inte kan repareras, ja. För han inte har några ingenjörer. Nej. Det där är en bild av min mass. Det är tre styrka. Och nu så kan han äntligen klara med command-bunkern och kan börja heala dem. Ja, reinforsa dem. Men jag har fortfarande ingenting som kan laga squad. Nej. Nej, och sen har kappat av... Ja, de har ju kappat av flaggan, munition och nu tar de även fuelen. Mm. Burner planterar explosives på. Ja. Ja. Han... Spammade. Ja. Ja. Bara en kille dock. En av två då. Jag insåg vad de skulle gjort med Olas Inkas Mechanical Regiment Headquarters. Den skulle de ju ställt lite längre fram. Ja. Med Repair Engineers. Just det. Nu kommer ju säkert Burner booby-trappa hela... Ja, han har booby-trappat. Ja, jag vill hänvisa upp, kolla uppe vid flaggan nu. Inka slår in med en... Ja, men folkskrändiga som kommer säga tack och hej då. Ja, han snikar stannar. Är någonting bakom här? Kan jag inte se honom? Ja, han är här. Fritt fram! Jag går och ställer mig här på den svarta lådan. Nej, han missar! Han ställer sig i gruppen där istället, fick de skad. Där ja, okej. Okay. Men det kunde vara total break. Men det var snyggt gjort. Men det är ju dock squads kvar där borta. Så de kommer ju nu att börja
Ja, och framförallt så har du en hel jävla glider att reinforce ifrån. Kolla det feta artillerimålet, de här tre antitankgunsen som rör sig i mitten. Så där gör man inte ostraffat. Jag kan säga att innan den här striden är över så kommer vi se artilleri landa på dem. För de har i princip, britterna har i princip kastat artilleri i varenda engagement. Ja. Just nu så sitter de ju dock ganska torrt på munitions. Gör de. Längst bort på kartan. Oj, oj, oj. Uff, tog en puma med den. Demolition charge. Ja, det är full strid där uppe. Ja, men Bävernäve har ju gått upp med en MG. Så MG skjuter den rakt in i stenarna för att han sänker knappt Engineersen medan Engineersen skjuter ner MG. De alla fyra står i perfect cover. Grand cover och MG är inte i cover. Ja. Och de har renders. Ja. Bye bye MG. Hade en av dem där stått utanför så hade de ju blivit suppressed. Hade de ju kanske haft en chans i den där striden, men... De tydligen. Frågan är ifall Puman kan få ut dem där. Det blir tufft. Nej, måste jag dansa. Det var du. Nu när de står öppet så där står det faktiskt hur man har dem. Ja. Det är synd att hjältarna kommer dö. Ja, jag måste faktiskt göra det också. Det är alltså. Nu ser vi dock Senna trycka in en trupp jagad av Jod på tyskarnas vänster. Ja, han får bli uppmuttad av Pantern där alldeles strax. Sebbe skickar in en Firefly till. Det är väl så man tar tur med en Panther och en Tiger. Nu är tyskarna under 500. Ja, det blir spawn. Men vad gör de då? Vad har vi? Snyggt vi har av Senna. Vi ser ett av dem här. Det är ju att diva mot en brittisk VP'n. Med tanksen och en blob. Det är fritt fram där. Inga miner. Ja. Burner har ju gjort snyggt. Längst upp i hörnet har han ju en stealthad commando unit som bara väntar på att få springa fram och kampa. Mm. Yes. Ja, det är snyggt. Vart är den? Längst upp i hörnet. Jag tror jag britterna såg de här tre AT-gunsen som står. The new engineer section is tror det. Ja, för de retreatade förbi den, så de borde... Skulle jag vara han skulle jag dra på med 16 där direkt. Har han kvar den? Ja, 16. Ja, det har han. Han har knappt skjutit längst med ändå, för bak. Den har samma antal kills som den hade. Vi har inte hört den skjuta. Jag tror han glömmer bort. Ja, men den är ju värdelös. Han är ju... Nej, den är riktigt bra alltså. Den är jättebra. Den är däremot placerad lite långt bak. Och på sidan. Hade han haft den uppe vid floden vid katedralen. Då jävlar hade man haft se på action. Då hade den pangat rakt över. Vad jävlar. Jag gissar på att John gör en dive nu mot den södra stjärnan. Ja, tigern är på väg mot katedralsidan. Ja, och... Rikspanten står där. Tigern är på väg dit. Däremot så är tigern hold fire mot... Han har inte uppgraderat... Den är hold fire för... Den är inte bara för... Ja, det är en stor attack. Kolla på oss fram till sin sida. Nu pushar John där, upp för rampen. Tror att det är rätt tidpunkt att göra det.
Ja, då rackar ett hus i mitten med Sebbes KSB-skytt. Barnen börjar reka uppåt på höjden igen. Han måste ju slänga till bilen. Ja, kommer att bli ner uppe. Och han slänger en gammon på tiden. Nu blir de jävligt mycket nu. Ja, 16. Eller om det är... Jodå, det är 16. Nu är tigern skadad rejält. Ja, tigern kan fan vara nu. Ja, tigern är hörd. Och panten för vägen. Bromsar. Kommer sen. Där, en granat. En mortarsen tog ut. Ja. Nej, är oskadad. Ja, vi ändrar över den. Vilken mayhem! Ja, det där mayhem. Oh, backar tigern upp. Eller pantern upp. Oh då, det visste jag det. Det står en fire för det. Sen, jag tror att han har ett problem kan man säga. Ja, visst. Jag har fixat en bomba till att sända fram där. Konstigt med det där bråtet. Jävlar, det var kul. Vilken duell på gatan. Ja, han måste ju backa med sin. Båda halter iväg. Ja, men sen har ju inte... Ja, sen har ju Fiat Engineer. Ja, Engineer springer efter där. Ja, du får rear arm upp där. Så snära. Han sitter och svär nu. Nu kommer panser värre fram. Han sitter och svär. Ja. Nej. Ja, fy fan vad det är. Men det här är en vidrig sak på den här kartan faktiskt. Den här gatan ser ut som det går att åka ner. Men det gör inte. Det är nästa gata som det går. Ja, det är nästa gata. Jag har gjort det misstaget. Jag förlorat många poäng. Ja. Ett skott. Du kan sätta en rök med sin panser. Nej. Han har ju dock en ny panter som rullar ut, men det är ju... Samtidigt som senast engineer har plockat en puma för Inkas som var på väg upp tillbaka. Om ni kappar de flaggan där, då blir det trippelkapp för britterna. Ja. Efter tunga förluster på brittiska eller tyska sidan. Ja, men jag tror inte att britterna känner till hur tunga de där förlusterna faktiskt är. De har ju dock fortfarande väldigt mycket resurser ute på plan. Ja. Det har han. Han har en hel jävla del. Burnen har ju 52 manpower. Eller pocka. Ja, Birdsenna har 97. Det är klart. Han är ju fullt utkäpad. Ola pushar på höjden. Och han springer förbi sin Sherman med sina engineers. Intressant. Jag vet inte riktigt vad behöver när vi gör den här kontanter. Sämtar går ner till en pack. Ja, men de tradade. Vart är... Tyskarna har ont om fuel, de har ju bara 19 in liksom. Ja. Mm. Ja, men de har ju avkappat den hela tiden, de slänger granater på Inka som försöker plocka. Ja, han bryr på det. Men det är därför, jag tror det är därför bävern även ställer sig med sin panter sådär. Jag tror faktiskt att det inte hade skadat med en brumbär just nu. Från major bävern även sida. Det finns
väldigt mycket MGs som är placerade i väldigt jobbiga positioner. Desperat känner jag. Ja. Nej men... Ja, men han har ju släppt upp. Strafing run. Burners, air supply. Burners, ja. Ja, okej. Och han bombade här, Sherman. Ja, Burner and Firefly. Det var inte så. Det var inte riktigt genomtänkt där. Ja. Han hade inte varit vaken och flyttat på panter. Han hade ju fått en panter. Ja. Och det var det. Han står där med sina med väldigt mycket problem. Ja, ja, oh, ja. Men de åker ju äntligen ut. De har ju på weapons hold fire igen. Locked. Mm. Men de kappade ja, de hade 0 kills, men de har ju wipeat åtminstone 3 skott via demolition chargers. Mm. Men tyskarna Bevernev har ju plockat in så mycket in i mitten här. Det kommer en jävla massa artilleri här. Det är 16 kills på Burners bakre småter. Den är väldigt viktig. Ja, fast den var ju alldeles för defensivt placerad i början. Ja. Men den har ju lönat sig då. Skulle jag den har ju lönat sig i längden. Det har den ju. Den har lönat sig att bygga en ny längre fram. Vi tar den botten, men de har ju inte borgen. De har ju inte sin egen. Intressant nog så var ju dock den här mortarpitten den första han byggde. Mm. Sen byggde han en till längre fram. Så det kanske var planen från första början. Gammonbomb i röken där. Ja, taskigt. Två stycken granater. Tre rifle grenades. Alla missar. Nu ska vi stänga förbi där för... Ja, han blir varpad. Tuva mot Firefly. Base howitzers ready to plaster a target. Shit, Tuva är nära slut Fireflyen. Ja, Tuva är ja. Nära. Tuva är riktigt bra. Står ju dock en Tuva i basen. Det är ju mindre produktivt. Men fan vad det är blobbat på Rions sida. Rätt mycket munitions senare. Jag skulle köra lite early warning bara för att få folk här. Då hade han ju hittat Bävernäves plats där uppe och lagt sin 16 där. Ja, han har ju dessutom concentration barrage. Mm. Nu kommer ju den där pushen in här. Där kan ju sluta riktigt dåligt för John här. Ja, den juniten som springer in där har ju inte... Ja, nu kommer det bra. Den kommer en riktigt skinnade. Ja, men det var det enda den fick. Nej. Nice try though. Ja, men en, vet han ju även vart de är. Jo, men sen skulle jag varit med och lagt concentration barrage. Men... Ja, det har han lagt. Det har han lagt. Vart har han lagt den? Basen. Basen. Trying to take it. Henke har gått in med en kommando. Ja, klart. Ta den cut-off. Ja, fast den där kapar inte av, gör den inte. Det connectar vid planets skärt. Så connectar den Så han måste ta stjärnan också. Ifall han vill kapa helt. Stjärnan, den norra sidan. Och den senaste så tar han en av deras enda caches de har. Ja. En mission cache. Ready to bombard with the base howitzers. Och Burner tar nu. Thank you.
Å andra sidan så kommer det... Där kommer en panter som... Han får nästan en... Facken däremot skjuter ju igenom bråtet. Ja. Raka vägen in i röven på honom. Mindre trevligt. Ready to move out. Ja. Börjar ha skjutit ut den. Nu kappar den. Eller? Ja, nu kappar den. Ja. Han behöver ju... Det är offras lite. Sen har perimeter overwatch räddat. Och nu går Burner mot Kato. Bävernäven måste sluta. Försöker ta mycket mortals. Nu 6 kill på 6 på 16, vilket gör att han har creeping barrage på 50. Burners pipeline. 16 kronor. Oj, nu ryker det inte så fire. Ja, fuck 40 när jag har att bli på sig. Den vettade som dog också. Veterans i två pack. The enemy is taking our territory. Ny glider på väg. Den ska landa. Nej, den är... Jaha, där. Ja, försöker. Inte springer runt och letar efter Enkels lilla kommandotrupp. Som nu snikar upp och ska jag gissa så kommer han slänga en gammal bomb på den där enheten som står bakom. Jag skulle tro det. Eller stealth-attack, stealth-kappa. Ja, det är grann och grann. Nu borde jag ju upptäcka det här. Nej, det här går till motattack. Typ Burn är på väg mot handen. Ja, gammal bomb. Där, i shooter. En gubbe kvar dock. Fem stycken. De vann! Han går ner. Ja, det var orutinerat. Enke var för... Han var för sugen på det där. Ja. Kommenten går ner nu tror jag. Fausten. Ja. Jajamän. Har tyskarna stabiliserat i 265? Nej. Nej, jag tror att... de fortfarande sitter... Tufft. Men Burn har 42. Det är mindre än vad Inka sa. Ja. Och han öslar ju sina trupper något jävligt. Han har sin trevättade mortar pit, men... Ja, han har ju gått djupt. Han har ju gått djupt in på högerkant. Det är nog en timme kvar för det här. Jag tänker att... Men han wastear ju en Firefly till exempel när han gick mot pack 40. Ja, 16 är man. Nej, den är kvar. Den är bara bytt position till radartornet på brickarnas vänster. Nej, det här är en ny 16. Ja, det är ju. Den andra det är det. Det missade jag. Det är sant. Var det någon som såg det? Nej. Nej. Ja, det går. Jävla jobb. Jävlar, vilken blom. Jävlar, vilken blom. Men han får artilleri där. Och de kommer ju upp och rockar in i det. Aj. Sicken jävla killing ground.
Ja, fast de kommer ut. Damned enemies tried to take a point from us. Det var inte mycket. Det är iskylan på en ingenjärs där som bara står. Ja, men det fina är att senast ingenjär som sprang undan lämnade ju röks. Du brinner i kläder. Ja. Om hon sprang med samma duck. Ja, det var ju coolat av mitten här. Och... Oof. Att Mr. Burner inte ser att den där truppen flyr där och placerar en demo charge i pathen där. Det hade ju varit grovt devasterande. Ja, men... Men han har ju gått på djupet, kolla om han har kappat bakåt. Ja, men den är fortfarande inte helt avkappad. Utan han behöver ju... Mr. Burner har 728 i fjol. Sen har han 800. Vart är alla tanks? Det är det vi har. Då är det sen, han sitter ju faktiskt på 4 stycken tanks och 91 i popcap. Det är fördelningen för tanks, så att... There's no manpower for it. Ja. Nu faller det här. Nu. Nu ryker det. Kolla. Tryck på bomben. Ja! Jaha! Demo-chargen på... Demo-chargen där och... Även en åt den här kappan. Mm. Oj, oj, oj. Nu vet jag att Henke sitter upp och skrattar. Oh. Nu kappar de ju även av. Så att även ifall de får tillbaka de munitionsen där så... De har ingen fuel. Där tror jag att vi såg vändpunkten för den brittiska vinsten. Ja, det är väl en stigning. Ja, tror det. Det är alltså en brittisk ring runt hela kartan. Ja. Encirclement doctrine. Britterna använder tyska taktiker för att vinna. Fan, fusk. Burner kappar fjolen dessutom nu. Ja. Medans då... Nej, det är riktigt tufft att köra med tankar. Infanteri och mobilt mortar. Mm. Ja. Så man kan flytta fram fronten liksom. Nu kolla bron till han betar in där. Vart då? Bron, nu kommer det smälla. Åh, jag fick det. Vad underbart att se. Vilken bron? Nej, gud, det var det faktiskt. Bron upp till... bron upp till... Upp diskarnas fjol. Nu ska vi se vad som händer nu när John pushar in från tyskarnas vänster. Mm. Nu kommer jag ändå pushen. De måste göra någonting. Ja, ja. Det står en firefly i marken. Ja, den är ju torsk. Den där åker ut fort. Men Jason har ju till och med... Ja, skjutväggarna är kul ut. Nej. Ja, hade jag varit på något så hade jag skjutit ut det säkert mot att pitta den här i kammaren. Ja, den kan jag skjuta ut. 21 kills. Jävlar, vad den var demonstrerad. Jag undrar det, varför inte mot att pitta Det är mortar skit med 21 kills. Going down. Skiten behöver kommit. Ja, den kommer kommit. Behöver vi släppa till vidare. Jag tror att de där 3 stycken gränsen måste gå närmare. Nu kör de fram till Overwatch. Ja, helt rätt. Ja, det där kommer. Placement under attack.
Jag tror att om Panthersen börjar med att rulla fram och trycka ut den där centauren och sen skicka in infanteriet för att städa upp. Nu kommer 16-en. Undrar vart det smäller nu här. Han är rätt där, men det är... 28 kills på bäven överspansen. Mm. Jag har sett det. Den har jobbat hårt det här. Men han går ju, nu går han ju på djupet, vem är det? Det finns inga minor eller någonting. Stanna mitt på bro. Mm. Det är bara att sätta fram utan. Nu gör de diven mot stjärnan. Ja. Jag tror det är helt rätt. Dock så hade jag nog väntat till Sprinter Overwatch är slut. Innan jag visar mig. Mm. Ja, ser de att det, ser man att det är, har lagt? Ja, som motståndare ser man att det har lagt. Tror dock att han kommer springa upp och kappa den där direkt. Det ligger en jävla massa rök uppe på tyskarnas flagg. Nu, direkt när de går in på en poäng, nu går de in på stjärnan, då börjar perimeter och vårt falla, men då går det bara någon sekund kvar på dem. Men nu kommer jag på dit. Ja. Och så står de kvar där, så... Ja, de har avkappat. Men han har ett gäng kvar här uppe. Mm, på fjolen. Vid fjolen. Vem vet, ifall de lyckas hålla broarna där nere. Så, ja, då kan det fan ha en chans. Nu har de ju faktiskt etablerat sig lite. Det står ju en centaur där i mitten, men det blir tufft. Och det står rätt mycket infanteri i basen som bara kan reinforce och sticka in. Ja. Men Burner har alltså en centaur uppe i tyskarnas bas. Som åker runt bara. Han har ju tagit dem på retreaten till det. Ja. Ready for travel. Nu pushar sen där framme. Han är. Nej, han. För att på något sätt rensa ut det. Han släppte igenom, men det är såklart hårt. Ready to bombard, ja. With the base howitzers. Sen när kappar fjolen. Nu hittar Panther och Centaur. Vad är Centaur? Med stund. Stjärna. Stjärna kommer då. Panther ready. Blasted swan. Tredje Panther. Ah, nu är det dubbelkapp för tyskarna. Ja, jag hade ju dock inte stuckit därifrån. Hade jag varit dom så hade jag placerat MG-bunkrar vid varenda jävla bro. Ja. Så gärna når över, så hade jag försökt spränga broarna. Den panten kommer ju tyvärr åt. Den har en dubbel... Dubbel. Del. Vänta att Piat, ja. Och så är det en Firefly som understödjer. Ja, det är bara... Alltså jävla vad range de där har. De är ju fan lika vidriga som brorna. Sebbe har ju lite AT's, han låter stå kvar också. Det kostar ju tre gånger mer också. Det kommer en till Panther in på vägen där. Mer. Ja. Man inte... Och där är pushen för även även. Där kommer en till Panther och understödjer. Mm. Men ja, nu är det ju tre stycken Tommy Sections. Jag vill rulla tillbaka. Ja. Ja. Men
Den panten går ner där. Ja, börjar nu ha ju en. Ja, den är kändrym. Tror ni att den är ut? Jag tror inte den går ner. Tror du inte? Lägg en rök. Ja, en rök på den här kommandet. Jag använder den hela. Engineers med dubbla pia. Ja, den kommer ner. Det är något ting så. Nej, det kommer till vakande. Läckligt. Men, du har... Vilken av två stjärnor? Fan vad fint. Snyggt räddat, men ja, det är ju... Och ny kommando uppe på. Lägger de artilleri på högra masten här, britterna. En blob där nere som man bara... Oj! Det small i mitten, va? Ja, det var väl en granaten. Jag tycker ju att han borde trycka ut sin panservärfen mot de där. Och sen så borde han backa upp den. För den står väldigt oskyddad just nu. Mm. Ja, 31 kills på den. Mm. Han har ju en stor möjlighet om han trycker den mot torget bakom mittenstjärnan. Ja, det var en ingenjör. Var det ingenjör? Jaha, det var ja, sen bland oss där, en gammal. Ja. Det var en två units engineers. Men, exakt, hans kommandos har ju sprungit hela vägen därifrån till En maraton de har gett sig på här. Ja, de står ju vid den stjärnan där. De kan gömma sig från centauren där också. Ja, mitten av hörnet där. Ja, han ser inte ens att centauren är så nära heller. Nej, nu ser de varandra. Ja. Bara. We have casualties. Bygga en ny mortar. Det är någon som laggade det till. Nej. Jag tror nästan var någon som kastade in handduken. Nu så kommer den, men han lägger den på mitten stjärnan. Ja. Den där gör ju inte samma... Den gjorde ingenting. Nej, den gör ju inte riktigt samma... John var ju van med att köra katushkan. Just det. Men sen har ju kappat inte mitten. OKV. Ja, precis. Stucka, va? Ja. Och den gör ju mycket mer skada till byggnader och fordon. Än vad pansarvärfen gör. Pansarvärfen är ju bara infanteri. Försöker man med något annat så går det bara åt skogen. Pansarvärfen är ju bara infanteri. Ja, försöker du lägga den på en byggnad eller... Har du tur så får du ut en modell som är en byggnad. Men då ska du ha tur. Ska du trycka det på ett fordon så är det... En AIC är... kan stötsa bort det där. Hade det varit mot något litet som en lux eller en kubel så, ja, fine. Men så fort det är någon sorts röstning eller skydd så går det skönt. Hendrik så hade jag lagt en glider nu uppe på borgen. Mm-hmm. Jag har Ola dragit vidare med allt. Ja, nu för sista pushen. Nu har de ju liksom inte riktigt råd att... Nej, de har ju kappat. Har ju en liten blob på gång där. Jag är redan att sen se. Nu kommer ju komma då granater. Nu kommer komma dit.
Det är rätt, han har ju gått på... Jag hittar inte det. När man uppgraderar så att det blir... Det blir så att en visor. Ja, det är ändå. Ja. Men det är två pantrar. Redo att störta in där. Mm. Och en tredje som håller på att repareras. Ja, men det är då två stycken pantrar som riktar det precis dit av. En kommer. Det blir ingen mer. Ja. Ja, men ja den ryker fort den där. Här kommer en fin barrage, ja. Nej, den var bra. Ja, två båda pantrarna död. Jag tror att det var okej. Ja, jag tror fan det var sista pushen. Det är det där. Men för nu har John in. Ja. Om det skulle vara någon som visar sig här längre. Exakt. En stay out. Börjar nu gå på djupet och kappa. Ja. Jag tror att den där pantern åker in där, ser det ut som. Ja. Och så why not? Blir det nog hett om öronen på den där skulle jag tro. Även när jag vill pansen där ute i den här klar. Tror du det? Nej. Han tror inte det. Nej. Han är inne på en gång till. Det är skit i luften här. Åh! Det är inte så bra, men han har en pixel kvar i hälsan där. Ja, där är den sista panten. Han har en kvar, har han. Han har en tiger som kommer in nu. Han har en tiger, ja. Tiger som har tryckt in precis. Lite tankstrider kvar kanske, 50 poäng kvar. De måste ju pusha in allt de har. Ja, nu är det en comet som kommer och flankar. Sen har rusat på djupet och kappa. Och en Churchill kommer in. Han börjar nog knappt fram. Börner kör ju runt den med sin bomb och hoppas hitta grejer. Ja, han skjuter ut mitten där. Ja, han kan få ett upp där. Ja, inte ska gå på flaggan eller så att hjälpa till där. Skjuter ut bomb. Där helt plötsligt har Lord Senna en Tommy section med 14 kills uppe vid basen och kräpar. Han kan komma undan. Har han någonting som han... Ja, han har en... Han har en ord, en six-pounder som står där uppe. Om han vinklar om den så kan han få möta honom. Snälla, gör det. Nej, han snackar. Där åkte bunkern ut vid mitt stjärnan. Nu kommer krigen få en 6-pounder välkomnande. Bara stötsade. Det gör absolut ingenting mot en tiger, vet du. Det är sämre att det var i stjärnan.
jag fick en utsikt på handen. Jag slänger extra på tigern. Jag är på väg att sluta. Nu ryker pansarvärfen. Ja. Av då? Ah, okay. Av en Royal Engineers. Men tigern är inte upp allt uppe. Ja, kommer vi en till. Men nu är de britterna på väg att ta sista stjärnan. Ja. Firefly och en Det är lite kappat där också. Ja. Ja, det gör den. Skjuter ju från underläget, så den träffar ju under. Med hans tiglar på att utav i backen. Ja. Jag missar tulips. Out of control, tigen. Quit match, ska man kolla sen då? Damn, vilken match. Nej, det var... brutal. Tuff match som fan. Inkas 31 000 poäng. Majob även över 66 000. Senna 65. Och Burner 50. Ja. Shit. 282 kills på Bävernäve alltså. Ja. 83 kills på... Men man ser att det varit intens. Alltså captures på... 35, 24, 32, Kul. Ja, okej. Okay. Ja, men det gick som det borde ha gått, så att säga.